Hej hej! Hej hej! Och Lex är tillbaka! Jag är tillbaka! Lex är tillbaka och vi ska spela PID. Vi ska spela PID. Och vad fan är PID? Ingen det vet. Det här, tror jag. Det här spelet. Jajamän! Inget annat. Och så trycker man start, tror jag. Fast det måste man göra på det. Oh, new game! Cool. Alltså, jag gillar inte det här. Nej, alltså man ser inte vad fan man ska klicka på. Highlighten och vad man ska säga helt... Och tur att ni inte har upplåst den. Annars hade jag nästan velat köra det. Bufferation skull. Och kolla nu, det är jorden! Kanske! Kanske! Teknis! Det ser ut som en skolbuss. Jajamän, där är jag med... Det finns inget jävla... Alltså jag måste ju vara det. Jag trodde... Alltså raketbussen! Varför fick jag aldrig åka sån här skolbuss? Vad fan är det här för jävla orättvisa? Kolla där. Jag måste säga lite intressant art. Du är ju lite artist. Eller vad heter det? Konstnärlig eller? Ja. Vad tyckte du om det? Alltså det är en helt annan stil av vad jag håller på med, men det finns värde i det. Gör det där. Mm. Jag tycker du uttrycker en kritik mot samhället där. Nej, det kan jag väl inte påstå. Man ser ju vad fan det är i alla fall. Det är ju mer än vad de flesta kan rita. Ja, det är sant. Det är fan mer än vad jag kan rita. Jajamän. Är det du eller jag? Nej, eller? Jag tänker verkligen på, vad heter det här indiespelet? Som typ startar likadant. Du vaknar upp. Limbo. Limbo, ja. Ja. Jo, jag tänkte på exakt samma. Det har ju du på din dator. Jo, ja, Limbo. Vad kan jag röra mig? Vad fan är det jag? Jaha. Det är jag som är gärna. Ja, du är tvåan. Okej. Okay. Jag får väl sitta här och smeka. Var fan är jag? Får vi till månen? Det känns ju som att månen är där bak. Press and hold jump to do a long jump. Tänk på hans lilla huvud. Vadå? Han har faktiskt bara en liten marschpojke som... Okej, det var lite skillnad. Gick fel. Det kändes som att vi... Alltså det ser ut som en suspekta jävla människor. Åh, det är pedofiler. Kolla gubben. Vilket satans fyrkantig träng. Ja men helvete, det var mäktigt. Jag älskar det. Alltså, mitt liv. Alltså fatta om någon hade sådär i verkligheten, då skulle ju bli riktigt känd. Alltså de skulle ju få... De ska bada i havet hitta. The drive is just for me. Alltså jag får läsa här, men det slutar vara så jävla irriterande. Nej, det där var ju ungen ja. This just seems right now, does it? But you're in much shadow. The bus heading to Whistleton should be arriving in any minute now. You're right, can't wait with us. Jag får vänta den här. Han hade fan grova överarmar. Fuck you, jag ska inte vänta. Well, that's a lie. Det där är fan du, din jävla pessimistiska fan. Han ser lite såhär, well, that's a lie. You're not from around here, are you? Okej, en kan läsa. And you won't leave, right? But if you just wait around with them, you'll be waiting for a long time. Oh, that man said that the bus was coming any minute. Är det hans röst? Ja. Är det där jag? Jag tror det. Det är ju pessimistiskt. Not much older than you would get a reason to get in trouble with it. Jag har dem med svenskar. Var fan kom det där ifrån? Are you saying that buses don't come here anymore? They must have just changed the route or something. There's something wrong with the traffic here. Nobody knows why. Det går ju av. Du kommer hata dig själv imorgon. Ja, fuck it, mycket. Det är så att vi har stått på torget och skriker. Kolla där är du! Oh, jag är med! Jag är här. Du är emo! Nej, okej, du är blond. Inte riktigt emo då, men alltså... Men kolla, jag kan... Åh, gagga! Nej! Fuck! Well, later. See you on the flip side. Du måste ju ska få komma tillbaka. Alltså jag hoppas ju det. Lite... Vart du dansk helt plötsligt?
Jag... Är det danska? Jag ska gå in i början med choklad. Det var ändå lite speciell stil på spelet. Jo. Alltså, men jag uppskattar alltså, stilen de har gått på. Alltså, det är som halvblandat med så här fint red, skulle jag vilja säga, med cartoonish. Ja, fint. Fint. Där är jag! För fan, nu ska tjockisen inte ramla ner i en jävla hål. Fortsätt att krypa dock. Wow, jag bara spånade där, ja. Okej. Okay. Vem fan är du? Ser det så badass, de ser ut och pratar med honom och bara, oj, gamling. Sneaks around poking his nose where it doesn't belong. Are you? No, man, I'm not. I'm on my way to the city and I just want to catch the bus home. What is this place? It used to be work space in the old days, but things have changed a lot. Strup cancer eller någonting. I'm the only one that still comes here. I'm not surprised though. It has... Oh, eller, far from... Ska det vara en kvinna? Du har ju så här... Jo, det var ju med dam. Reaching blah blah blah. Jag kan inte göra henne trött igen. Don't get into trouble. Vad sa du? Hon hade fan inte tits. Alltså, nej, hon var en riktig... Inte för att det är något fel med det, men... Nej, det är absolut ingenting med det. Jag gillar bröst ibland. What the Jag tänkte bara så att, alltså, om inte visste det, Stefan. I might as well collect some memories from this place. Looks like I will be staying a while. This whole bus ticket is out of date, but it's... Fuck! Du bara, snack om att cut me off. Cut you off? I'm sorry. Åh nej, det är en rullande rulljuff. Nej, vad heter det? En... Fuck! Leksakshund. Kolla, nu dör jag. Åh nej! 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 Hopp. Hopp. Det var jättesvårt. Ta det försiktigt. Shit. Här är checkpoint. Alltså, vi lägger ner det här för svårt. Ah! Hopp! För dig var det absolut det. Alltså, i och för sig ska jag inte säga att jag ramlade av första. Först, det var inte så challenge, det var såhär bara... Ja, det var bara så här ska du så här, hoppa inte ner här. Eller ja. Det är så här ett stup. Hoppa ner för det så kommer du dö. Jag trodde de där splitter sa... Kena! Åh nej! Var läskig. Nej, men de farliga. Ja, de är ju läskiga också. Läskiga och farliga. Oj, oj, oj. Jag ska ta de här poängen. Oh. Mitt poäng. Aha, va. Ah, du lurar mig. Vad jag lurar dig? Jag trodde jag var du. Du lurar dig själv. Ah, fan. Damn it. Rayman Origin, jag får flashback. Ja. Oh, the glory days. Oh, just det. Mm. Och på det här. Ja, vad ska man göra? Laser. Ja, du ska smyga under. Oh, vänta. Oh. Don't you worry about a thing. Don't you worry, jag kan inte mer. Nej, jag kan bara den där biten. Åh, kolla den där tuppen som skjuter raketer. Ahoy! Jag hatar såg det. Men alltså, det är de har träffat någon ny tjej och så tar de tuppen och så bara skjuter en jävla skit nu. Ja, men de skjuter missiler. Ja, fan. I hate when that happens. Ja. What? What? Sluta! Kisse! Jag är fan i mitt tänder. Jävla Batman. Ska alltid vara... Mm. Vad hände? Oh no! Dog jag? Shit! Yeah. Okej, okay, det var meningen att det skulle hända. Det är en scripted event. Kolla, jag står ju, jag är hardcore. Nu är jag faceplant och som fan. Som fat. Ska du ställa dig upp någon gång? My balance is awful. Jag måste säga det, fan. Alltså, tack för hjälpen, ditt jävla asshole. Bara stå och titta. Bara, okay. Jag kan inte göra men... för du är handikappad. Ja, mentalt. Okej, det var lite elak. Och kolla den där killen som sitter och dricker te. Men du... Han ser väldigt suspekt ut. Vi måste slå ihjäl han. Ja, han måste ha lite jävali alltså. Alltså, det där är fan inte kaffe utan det här. Nu måste vi slåss. Okej, okay, skit i det. Det var någon som tänkte säga om jag tappade helt råden. Oj, ursäkta. Oj! Wow! Shit! Och du bara står där och bara, ja, vad fan, what are you doing? Han står där och bara, you're so strange. What is this glowing ball? It won't let go. You have received the beast. Oh. Oh.
Oh shit, vi är fan jedis. Vi är jedis. Vi är jedis. Jag... Nej. Ah. Kolla, jag tänkte göra något coolt. Okej, jag använder din sword också. Nej, den hette sönder den ju. Ja, just det. Det kanske är det de gör. Ja, nu då. Wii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 i